Här är Sara Kvist från Morgonnyheterna. Jag står här med Sebastian Hurs som sjukhusdirektör på NKS nya kvalitetssjukhuset. Välkommen till Morgonnyheterna, Sebastian. Tack. Först så tror jag att alla är intresserade av att höra hur du ser på kritiken att ni har för få vårdplatser. Jag vill framhålla. Vi har full kontroll på situationen. Men NKS hade ju under hösten cirka 400 stängda vårdplatser på grund av att det saknades sjuksköterskor. Vi behöver arbeta mer med arbetstidsmodeller. Men jag framhåller, vi har full kontroll på situationen. Men Sebastian, hur som under 2016 så ställdes ju 2251 operationer in. Och det innebär ju en väntetid på över ett år för vissa patienter. Vi behöver fler och bättre vårdval. Och jag framhåller, vi har full kontroll på situationen. De livräddande larmpanelerna har ju flera gånger slutat att fungera. De tekniska problemen har stabiliserats och vi har full kontroll på situationen. Hur som helst, Sebastian, hur som helst så måste du ju hålla med om att någonting måste ju göras. Tar ni inget ansvar för den här situationen? Vi tar alla ansvar. Varje dag. I allt vi gör. Vi måste tänka framåt. Och bakåt. Och hela tiden tar vi ansvar och har full kontroll på situationen. Idag. Igår. Imorgon. Gör vi allt för att kontrollera situationen. Hallå? Hallå? Finns det någon här som kan hjälpa mig? Ja. Jag har väntat i 5 timmar på operation, men ingen kommer. Var är alla? Jag vill framhålla att vi har full kontroll på alla. Flight NKS 1984 till Frankfurt. Patient Emma Andersson. Ombeds omedelbart bege sig till gate 11 för boarding. Nej, Frankfurt! Jag vill inte till Frankfurt! Ser du inte att människor far illa? För intensivvårdspatienter som flyttas på grund av resursbrist så ökar ju dödligheten med 30% jämfört med övriga intensivvårdspatienter. Har du ingen empati, Sebastian Hursson? Vi har full kontroll på situationen. Empati, vet du inte vad det är? Finns någon läkare här på sjukhuset kanske? Vi har full kontroll på situationen. Vi har full kontroll. Är ni läkare? Hur är Max Larsson från Nya Akrobaten. Det är bara fall. Moraliskt. Jag betonar, vi har full kontroll på situationen. Och mitt konsultföretag kan mycket snabbt ta fram en ny sjukhusdirektör. Ja, det var allt för mig, Sara Kvist och nya kvalitets
sjukhuset. Tack. Lilla